Hej igen. Då är det dags för en ny tur. Nu utgår vi från norra Bromölla. Och turen kommer att gå ner till Årup-Nymölla. Kanske en del av Valje. Inte riktigt säker just nu. Bra på min röst. Ja, det är härligt idag. Som ni ser numera så finns inte Skansen kvar här. Det ska byggas lägenheter här. Det tar nog lite tid. Har vi lite gamla statalängor. Andra år så är vi i Årup. Statalängor detta också. Det här är en liten del av Kungsleden. Oh, fantastiskt. På väg mot Åby, som var gamla Bromölla förr i tiden.
vid brunn. Kom vi till Erik Mårtenssons gamla torp. Cykelturen lida mot sitt slut. Lugnt tempo, 2,5 timme runt. Härligt, härligt. Gott, ha det gott på er allihopa.